Den här filmen ska handla om en helt vanlig sövning, där vi har en patient som ska genomgå en operation. Och för att möjliggöra detta så ger vi patienten ett gäng med läkemedel. Ofta som en injektion i armen, men det finns såklart många administrationsvägar beroende på ingrepp och omständigheter. Nu är det förstås lite mer komplext än så, och det är där anestesiologi kommer in i bilden. För det första så är det ju inte armväcket vi ska söva, utan vi har ett målorgan för våra läkemedel. och Det kan vara celler och receptorer antingen i centrala nervsystemet eller i våra muskler. Det här innebär att om vi ger en dos av ett läkemedel så kommer den att ha en viss anslagstid tills den dosen uppnår sin maxeffekt. Sen gör kroppen sitt yttersta för att bli av med främmande substanser så att den kommer också att ha en viss Effektduration. Vi måste alltså ha koll på våra läkemedel. Det innefattar vanliga doser och hur det påverkas av ålder hos patienten. Vi behöver också ta hänsyn till patientens status. Där en agiterad och smärtpåverkad patient kan behöva mycket högre doser än till exempel en patient som är halvt medvetslös efter en skallskada. Vi behöver också ta hänsyn till exkretionen, där till exempel njur eller leversvikt kan avsevärt förlänga hur länge ett läkemedel verkar. Det här är bara några exempel på hur kunskap i farmakologi kan förbereda oss för vad vi kan förvänta oss för svar från patienten när vi ger dem läkemedel. Det är också viktigt att vi har koll på operationen genom erfarenhet av hur det brukar gå till och genom att kommunicera med operatörerna. Jag ska illustrera det med ett diagram. Den här tidsaxeln ska representera en vanlig operation som vi förutser kommer att ha ett par moment. En intubation när vi börjar och väckning när vi är klara. Om det här exemplet är en öppen reposition av en luxerad höft, så vet vi också att operatören kommer att ha en incision i huden ett tag efter att patienten har blivit sövd, och att de efter ett tag kommer att försöka dra höften rätt. På vägen dit kanske det händer någonting oförutsett som gör att patienten utsätts för mer smärta. På y-axeln sätter jag det lite luddiga begreppet önskad effekt av våra läkemedel. Alltså, hur djupt sover patienten? Eller hur kraftig smärtstillning uppnår vi? Om detta är en helt vanlig narkos är det mycket möjligt att vi börjar med att spruta in en lämplig dos av en stark opioid i armen, till exempel fentanyl. Den kommer fraktas med cirkulationen och ganska snabbt ta sig in i hjärnan och efter ungefär 5 minuter har den nått sin maxeffekt. Därefter kommer den omfördelas metaboliseras och utsöndras. Så effekten av denna dosen kommer successivt att avta. Exakt hur den här kurvan ser ut är en egen och mycket spännande föreläsning. Men vi nöjer oss här med att den ser ut ungefär så här. Det som är helt klart är att vi har en minsta nivå av smärtstillning som vi måste ligga på för att kunna göra de sakerna som är planerade. Och den här nivån skiljer sig såklart om man ska skära bort ett följelsemärke eller göra öppen bukkirurgi. I det här exemplet, när vi har kommit ungefär halvvägs genom operationen, så räcker inte längre smärtstillningen av den första dosen, utan då kan vi behöva fylla på igen. Nästa steg i vår helt vanliga sövning är att vi ger patienten sömnmedel, till exempel propofol. Även här är effekten en dosfråga, där lite propofol ger lätt sedering och en högre dos ger en djup medvetslöshet. Från att vi har sprutat propofolen till att vi uppnår full effekt har det gått ungefär två minuter, varpå effekten snabbt avtar under loppet av kanske fem minuter, vilket innebär att vi har ett fönster när patienten ligger över den effekt som vi vill uppnå. När vår propofoldos har verkat i 30 sekunder till någon minut så kan vi spruta muskelrelax. Och I det här fallet väljer vi esmeron i hög dos eftersom det har ganska snabb effekt. Man kan uppnå full slapphet på 30 till 60 sekunder om man sprutar tillräckligt mycket. Men sen kommer även den effekten successivt att avta. Men just nu ligger den över den grad av muskelrelaxation som vi behöver för att kunna intubera. Genom att ta koll på anslagstiderna av våra mediciner så ser vi till att alla börjar närma sin maxeffekt vid samma tillfälle när vi behöver det som mest, vid intubationen. Laryngoskopi är oerhört smärtsamt och risken finns att patienten kan bli varse vad som försiggår, det vi kallar för awareness, om vi inte har gett tillräckligt med mediciner. Dessutom är det ett riskabelt moment där det ibland kan vara svårt att få ner tuben och då vill man ha optimala förutsättningar. Om tuben nu är på plats under vår helt vanliga sövning så är det dags för att ge en medicin som någon sover på under resten av ingreppet till exempel inhalationsanestetika, som distribueras via lungorna till blodet och sen till hjärnan. Slutresultatet blir förhoppningsvis en jämn sömn under loppet av operationen och när vi stänger av förgasaren så vädras gasen successivt ut. I vårt exempel här av den öppna höftrepositionen så är det alltså också viktigt att veta hur länge vi förväntar oss att våra doser kommer ha effekt. I det här exemplet har muskelrelaxationen avtagit avsevärt tills det är dags för reposition och då kanske man behöver ge en liten mindre dos till när det är dags att dra höften på plats. Det är också viktigt att tänka på hur mycket effekt vill vi ha kvar av våra läkemedel när det är dags för patienten att vakna. Muskelrelaxation till exempel måste vara helt borta, så den reverserar vi med ett lämpligt läkemedel. Däremot är det bra om vi har kvar lite effekt av vår smärtstillning men inte så mycket så att patienten inte kommer igång och andas. När gasen är utvädrad, då vaknar förhoppningsvis patienten. Jag har säkert inte gestaltat alla detaljer av farmakokinetiken och farmakodynamiken helt rätt i det här diagrammet, men det jag vill illustrera är vikten av att ha en god känsla för våra läkemedel som vi använder under anestesi och varför det är så viktigt att hela tiden tänka framåt. Vad är det vi vill uppnå med patienten just nu? och framöver. I de kommande filmerna kommer vi gå in på respektive läkemedelsgrupp i mycket mer detalj.